Nej, motorn bucklig. Åh, men det är rätt ställe att vara buckligt på. Bara. Du är 2-5. Den är ju nästan tom. Kan vi använda den igen? Ja. Slag är det inte detta? Hit kommer. Var det där allt? Nej, det ligger lindning överallt. Och fjädrar. Hallå. Himmel och snö, då ser man.